Exakt. Vi har nått 12 prenumeranter. Som ni kanske har med. Ni såg inget. Jag har 11. Jag har inte någonting. Jag har 11. Ja, men... Jag har väl 12. Eller har någon slutat? Så, så att vi skulle egentligen kasta ägg och somna på ägg. Men min mamma sa nej till det. Så vi kör challenge. Din mamma. Ja, vi kör en challenge istället. Nej, nej. Så. Sluta peta mig i röven. Jo, det är med den som spottar ut citron. Ni kanske inte ser den. Ja, det ser lite nu. Ja, så jag ska bara skära röstben. Din mamma. Så vi kan ju klippa. Ja. Tillbaka. Nu ska vi skära våra citroner. Här är min. Den största. Jag vill ha den största. Nej, men jag tar den största. Jag betalade med mina pengar. Var glad att du inte fick det minsta. Eller, jag menar Huddy. Huddy. Stupid. Ja, jag skär av dem. Your name is Fef. Åh gud vad det luktar gott. Åh, jag vill inte få det här. Det var flög. Jag vill få det här på mig. Det är du. Ja. Åh. Name is you. So juicy. Påminner faktiskt väldigt mycket om apelsin. Påminner mig väldigt mycket om Alex. Jag är eyeless. Ja. Men jag, I was talking about Bleeding Man. Jaha. Ifall ni undrar om mitt äkta namn är faktiskt Jack. Och mitt riktiga är det. Fake save. Och mitt riktiga är Huddy. Nej. Det får väl vara... Jag har en fanfiction med mig och det vill du inte veta vad det är för bilder. Jag har sett det. You want to sex him up. Ja, just det. Och den där. Sweetie, sweetie, come for the booty. Åh gud, varför sjöng jag den? Sweetie, sweetie, come for the booty. Som Ailes blev mot... Ja, men jag... Förlåt mig, han såg ut som en tjej. Aaaaaah! Jag kan inte räkna. Du ser ut som en tjej. Du är en tjej. Försök inte räcka Huddy, han räcker alla. Fy fan. Vadå? Fick du jaga? Ja. Åh, här är mina delar. Jag vill bara... Nej, så fan! Nej, vi tar ju två för denna delen, så jag tar mina två till min plats. Now vi tar dina till din plats. Nu ska du också bli lite. Nej, hörru, den är skitvass. Nej, vad jag har tagit mig. Jag körde. Jag sätter mina två. Du är så här sen, eller? Ja. Du kan eller vill... kutta dig själv, känns det som. Ja, du kommer så kutta dig själv alltså. Hej, hörru! Det har jag redan gjort, så. Smisk ska du ha, katt. Smisk ska du ha, alltså. Om ni undrar, det blåser storm. Helga. Ja, Helga är här. Helga alltså. Kommer på besök. Ja, oh, Helga kommer på besök. Jeff, är du här alltså? Oh, that was right in the ass! In the ass? Är det fusk ifall jag tar en bit choklad eller? Ja. Okej. Okay. Så fall får du ta alla straffen. Okej. Take this, you bitch.
You need to be so crazy. Så du ska ta... Gud, du ska verkligen bra. Hey. Förlåt för det där. Någon knäck på dörren. Somebody is knocking on the door. Okej, okay, det märkte inte ni. Ja, men... Ja, nu kan du få snälla sluta. Nu ska vi då köra challengen. Jag vill verkligen inte få straffen. För jag och Hoodie här vet alla straffen. Men det gör inte Jeff. Jag vet så, på. Ja! Ja. Ser det där? Jävla ljuset. Men vi kan ju sitta här framme. Nej, för ljuset är... Vänta, hur blir det ifall det släcker? Ja, det blir faktiskt bra. Eller ska jag ha så? Ja. Ja. Så får jag Alex komma. Eller... Alex! Inte bleeding man. Jag får sätta mig här bak. Ja, för annars syns inte det. Jag ställer mig här. Okej, ett, två. Men det är ingen sak på. Bra. Andra. Nej, jag är det. Får jag ta och dricka nu eller? Mhm. Oh, det verkar som att jag ska få straffen ändå. Fan, jag hatar mig själv för detta. Den här har jag inte sett fram emot. Ska jag stå så här där ute eller? För min jacka gör ju så det dämpar. Så jag får väl stå så här då. Kolla, jag har åt upp hela liksom. Hela skiten. Ska jag stå så här? Det är ingenting kvar. Okej. Ja, det ska du. Jag gjorde inte ens någon min. Jag gjorde inte heller för jag har ett sår här inne. Så ifall jag rörde först. Och då så jag är klar med båda. Okej. Okay. Vi ska då gå och göra redo mina pris. För att jag förlorade. Så är tillbaka snart. Första straffet. Första mina straff. Du måste inga ansiktet. Här är jag på ett. Det är kanel, citronsaft och ketchup. Det syns inte. Heinz ketchup såklart. Fy fan, jag kommer så spotta ut detta. 3, 2, 1, kör det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, svälj, svälj. Åh! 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 Åh!
Jag vet inte om man ser just nu, men alltså, åh. Då får vi köra andra straffet nu då. Vi bara gör en snabb sak eftersom vi ska pranka Jeff. Det är jag som ska få straffet. Det ska vara en joggig dröm som ska ha lite då ja, såpa eller någonting i sån tid. Ja, fast vi ska ge den till Jeff. Nu kör vi. Så se snart. Vänta, snart. Ett straff. Ja. Så det här är det sista straffet. Ja, jag har en sista. Nej, näst sista då. Men jag har en blandat i skitäckliga saker i min joggi. Nu kör vi. 3, 2, 1. Var inte för illa. Hur går det? Jävlar! Get pranked! Hur smakar det? Fy fan! Nej, jag vill inte smaka. Nu ska jag upp min. Vänta, är det hans? Nej, det här är min. Ja, jag tar också och smakar. Jag ska smaka på hans. Jag med. Emrik, vad är det för grovt eller? Hej, Emrik! Du menar Jeff? Jeff, jag ska också smaka! Var det gott? Då, botten upp! Fan, två smaker mörker nu. Det går inte att få bort. Du, jag antar att du får tvätta bort smaken. Är det min? Nej, det är min. Jag har inget i den. Vet du vad? Nej, men ifall du vill bli av med smaken. Är det här min? Ja, den är din. Var det gott? Jag blandade i två pumpar med tvål. Okej, ska vi kasta den? Jag ska kolla här nu. Var det gott? Nu ska du få lov att titta händerna här. Som en straff. Det var faktiskt som min och Martin till det. Men gillar du blåbär? Det var 4-pack så jag vill ha den. Den är helt oöppnad. Ja. Det var mitt. Det är vilket är mitt. Vill du ha den eller? Den, kolla här. Kolla här. Ingen tejp. Inget hål. Den är helt fri. Ja. Nu ska jag bara gå till toaletten lite. Nej, det behövs inte. Ja. Nu får du äta upp dem. Ja, jag äter upp. Kom igen, där har Lina och Bo. Nu får du den här. Men Get pranked. Men det var det för den här.